right, är ni redo att titta och köra han? Jajamensan. Jarr! Nu säger vi good hello och välkomna till Filmsnacket, Kalle. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi segla vidare på vårt Pirates-tåg, eller båt. Vi är ju framme vid Pirates of the Caribbean at World's End, den tredje. Och då, sista Pirates-filmen, det var inte tänkt när de gjorde den här, att de inte skulle fortsätta. Mm. Men det gjorde de senare ändå. Yes. Och det är den sista som Gore Verbinski gör. Precis. Ja, Blood and Gore är tillbaka i regissörstolen här. Men innan vi börjar prata om World's End ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där ni kan prenumerera på kanalen. Yes, yes. Kul att se att ni hittar till oss och varmt välkomna alla nya medlemmar. Jättekul att se att vi växer där. Okay. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela och allt det där roliga med att, nu vill jag säga, landlubbers. Men filmkompisar där ute. Och vi är som alltid evigt tacksamma till våra fantastiska bar som delar oss och sprider ut oss i etern varje vecka. Stort tack för att ni finns där ute. Peace. Peace. Love it. Annars är vi på TikTok, på Fejan, Spotify, Instagram, Soundcloud, X, iTunes. Bush. Nej, vad jävla bra det var. Ja, det var tjusigt. Smäck. Tjusigt. Gud, vad bra det var. Anyway, ni vet var ni ska följa oss, ladies and germs. Låt oss för guds skull börja prata om Pirates of the Caribbean at World's End. Mouthful title. Yeah. Det är långa titlar. Pirates of the Caribbean är redan en lång titel. Ja, den är titeln lika lång som filmen. Ja, precis. Indeed. Such a long movie. It is so long. And, never ends. Nej, känns lite så. Samtidigt så får vi, tycker jag, ett ganska pampigt avslut på den här trilogin lite grann. Alltså så, ja, nu är detta ju del tre och det är ju andra delen till den förra filmen, för de är ju intertwined så att säga, för det slutar ju på en cliffhanger. Ja. Då är del två, vad som hände med Jack Sparrow och Captain Barbossa kom tillbaks där, yes, på slutet och så. Och denna börjar ju med att de ska försöka rädda Jack från en limbo, typ stadie mellan liv och död någonstans efter han blev tagen av Kraken då i förra filmen. Och samtidigt då så har vi han Beckett, den stora brittiska skurken från den förra filmen då, som med hjälp av David Jones, han styr ju över David Jones nu eftersom de fick tag på hans hjärta i förra filmen, och då härskar över haven i princip. De använder honom som ett vapen och sådär. Så alla pirates måste ju då unite för att slåss mot det här större hotet som är på horisonten liksom. Det är väl lite det den han har, kan man säga. Så. Alltså jag måste ändå säga, jag har inte sett den här sedan den här kom på bio. Det är verkligen så länge sedan, det är 2007. Det är klokt. Men alltså jag gillar denna idag faktiskt. Alltså nu såg vi den relativt nära del två här. Och jag tycker ändå de är ganska bra sammanflätade, de här filmerna. Den är väldigt lång, det är den. Och jag tycker precis som den förra, den tar lite väldigt mycket tid för spelpjäserna på plats storymässigt och så, men jag tycker samtidigt det är en fin och trevlig avslutning. Jag tycker vi får ett härligt äventyr i det, fortfarande fantastiska effekter och det är mycket den här piratkänslan och äventyret som är där och så. Så ja, jag var on board så att säga, helt klart idag. On board! Yeah. Alltså där finns ju definitivt saker jag gillar med denna filmen, men jag tycker att alltså, det är definitivt den svagaste av de tre. Jag tycker att den är överlång, där det finns saker jag hade bara kuttat ut helt. Den är väldigt, alltså handlingen är liksom inte lika fokuserad ändå som i de andra. Den är väldigt, alltså så här, all over the place, och den är väldigt rörig. Alltså alla har sina egna agendor och folk double crossar each other liksom left and right. Det är en pirates-film. Det är en pirates-film. Men de gör det liksom så här lite för, alltså så här, jag vet inte, för invecklat ibland liksom. Man har typ så här, keep it simple, yo. Det är liksom, jag vet inte. Och sen hela den här limbo-grejen pågår för evigt och det är bara konstigt och så här. Men ja, som sagt, sen är den ju, alltså så här, jag håller med dig Johan, den har liksom bra effekter, det är bra action.
Alltså Johnny Depp är fortfarande lysande, David Jones, Bill Nighy är fortfarande lysande, mm. liksom. Och Jeffrey Rush, ska vi inte Rush glömma. Jeffrey Rush är ju liksom för evigt awesome som Barbossa. Men den har ju definitivt saker att hämta liksom, och den avslutar ändå liksom på en faktiskt lite mer somber note än vad man skulle kunna tro. Faktiskt, faktiskt, ja. Mm. Liksom filmen ska ha cred för, men som senare, men ja, yeah, whatever. Valiant effort. Ja, jag håller med dig, Krille. Jag tycker också detta är den svagaste av de tre. Och för mig är det framförallt manuset som det faller på. Alltså jag har heller inget att klaga på så här, skådisar och effekter och set design och liksom action och sånt. Mm. Det är liksom all fine. Men faktum är också att de började filma den här filmen utan ett färdigt manus. Alltså de hade inget liksom... alltså den var inte så planerad som man kan tänka. Och jag tycker det märks i manuset. Det var liksom när de gjorde tvåan så hade de... De visste att det skulle bli en tredje film, men den var liksom inte utplanerad innan. Så att när de började sätta upp saker i tvåan så visste de inte riktigt vad det skulle leda till i trean. Och jag tycker det märks. Alltså jag tycker detta är en ganska flummig film. Alltså de slänger in saker i den här filmen som bara liksom... Oh, by the way, there's a pirate council with 8 people. Så man måste liksom... Oh, Calypso. Man bara... Alltså den slänger in saker bara för att liksom inte sätts upp i de andra två liksom, bara för att man inte riktigt vet vad man ska göra. Och jag tycker de tappar bort vissa karaktärer som de sätter upp väldigt bra i tvåan, som Skarsgårds karaktär som jag tycker de helt bara så här inte gör någonting med i sista filmen i princip. Så jag har mina gripes med denna. Jag som sagt, jag kan också vara underhållen till viss del, men jag tycker också att den är för lång, flummig, och för mig landar inte humorn i denna heller. Alltså jag... Nej, humorn är lite mer forcerad. Den är mycket mer barnslig, mycket mer så här, alltså liksom on the nose humor, liksom, som inte är det här smarta, lite så här witty som de andra hade, utan mycket mer överdriven, mycket mer barnslig. Jag tror jag inte skrattade någon gång i den här filmen. Jag typ chacklade lite några gånger. Alltså jag tror 10% av humorn landade lite grann för mig. Och sen tycker jag det inte är roligt. Så, du är en bitter man. Ja, men alltså, jo, men alltså, jag vet inte, jag tycker att ettan och tvåan är roliga. Jag skrattade, vi skrattade ändå ganska friskt och alltså med tvåan och liksom typ så här, och jag tyckte ingen av oss direkt skrattade liksom här. Humorn landar liksom inte riktigt för mig i denna heller. Faktiskt. Mm. Så ja, I don't love this, men jag tycker vissa delar, som sagt, Jeffrey Rush för mig är en höjdpunkt. Jag tycker det är roligt att han och Johnny Depp är tillbaka och får göra scener med varandra. Alltså deras kemi gör ju de är roliga tillsammans, verkligen. Och som sagt, Bill Nye är bra liksom så här, men jag vet inte. Jag gillar inte jättemycket Keira Knightley i den här filmen. Jag tycker hon är lite så små annoying. I don't know. Om man ser var Elisabeth började som karaktär, så har de ju verkligen så här försökt göra henne till en actionstjärna i den här filmen. Ja, liksom. Och jag tryckte väldigt mycket på att liksom så här, det slutade att hon blir så här kung av the Pirate Council och sånt. Jag visste det går kanske lite för långt med vad de tar hennes karaktär, liksom att hon basically blir typ ledaren för piraterna liksom. Det är kanske någon annan karaktär hade axlat bättre. Kanske Jack liksom. Att ge honom lite mer alltså ansvar för, alltså om detta skulle varit sista filmen och Jack hela tiden har flummat till det som han har gjort, så hade ju tredje filmen faktiskt varit en chans för honom att liksom så här step up. Och liksom verkligen och det gör så, han ju lite till lite, en del tycker jag, men liksom ännu mer liksom än vad han gör liksom. Han hade ju verkligen kunnat vara den som så här unite the pirates liksom. Jack har ju inte, han har lite, men det är inte så mycket karaktärsutveckling egentligen med besluten och sådär liksom.
Nej, men jag vet inte, så att jag visst, alltså den jag håller med, den var inte lika rolig som den förra. Vi skrattar mycket mer där, och visst det är lite så kringelkroka med handlingen och springer lite fram och tillbaka och så, men det tycker jag de andra gör lite grann också. Okej, det är lite mer här, va, men jag tycker ändå vi får ihop det ändå det här ganska bra på slutet ändå. Jag njöt av det här stora sjöslaget. Ja, alltså slutet är ju alltså det som är the highlight tycker jag också, yeah. Liksom, alltså det bygger upp till det här stora liksom slaget med the Maelstrom och liksom alla som liksom så här, det är en cool kul idé och effekt, och jag tycker det kan inte ha varit lätt att göra liksom. Nej, detta var inte detta typ den dyraste filmen någonsin som gjorde, alltså just då har jag för mig. Det var väldigt dyr och så här liksom, men det, ja, det ser man ju på duken helt klart, ja, med effekterna och allt sånt här. Och återigen, alltså det är ju väl för att vi är så deluted liksom av modern film, men det är ju härligt återigen att se när det är på plats mycket filmat, alltså så i Karibien och runt om var de är. Jag gillar allt sånt, gillar setsen vi är på och så där. Och sen får vi även faktiskt Keith Richards, som kommer ju in i den där som Jacks pappa då ju, som Depp. Då är ju känt, han baserade sin rolltolkning på Keith Richards. Sådär. Och jag läste det, Gore Verbinski hade väl lite svårt att regissera, han var stupfull hela tiden under inspelningen. Like så rockstars. Passar ju privat kungkaraktären här. Ja. Liksom, va? Ja, men det är en kul cameo. Jag gillar det, de gör lite roliga grejer med det tycker jag. Så det är nice. Jag gillar faktiskt hur alltså typ så här Governor Weatherby Swan går ut. Alltså jag tycker det är en ganska alltså så här att de hintar till att det ska hända honom någonting, och när de är där i det här liksom limbot så kommer han på båten där, och jag tycker det är en ganska så här effektiv scen liksom, han typ så här får den här åh nej liksom, och så, och jag tycker det är ganska, alltså han gör det bra, Jonathan Pryce. Jonathan Pryce är, ja, alltså, men det, precis, han är bra, han är inte med så mycket i den här filmen, men det lilla han är med är han väldigt bra i. Ja, nej, sen är ju han Jack Davenport tillbaka som Norrington här också. Och det är också en karaktär som gärna hade fått vara med lite mer i filmen, kan jag känna. Visst, han har lite heroiskt hur han går ur den här serien, va? Men det känns också ganska hastigt det där liksom. Han har ju ändå varit med i alla filmerna, så det är liksom lite mer där. För där känns det också som att de inte riktigt hade en plan för honom. För det var ju som sagt inte tanken att det skulle bli mer än en film egentligen liksom. Eftersom han förlorar Elisabeth i den sen liksom när han sa att 2-3, ja men då han måste väl vara med. Vad ska han göra? Ja. Jag vet inte. Det är liksom det är ganska tydligt att de inte riktigt hade en plan. Och det är väl min största gripe. Jag gillar inte när man planerar sådana här stora grejer och liksom, som sagt lägger, som du sa, jag tror den här hade budget på typ 300 miljoner. Det är mer än hela Sagan om ringen-trilogin sammanlagt. Och börja filma en sån film utan att ha ett färdigt manus. För mig är det liksom typ så här. Jag blir lite småirriterad på sånt liksom, bara typ så här, fan liksom, ta mer ansvar för liksom era grejer, inte bara liksom så här flumma bort saker och ting. Det hade väl liksom varit bättre då om man hade skrivit färdigt ett manus till part 2 och 3 och haft en tydlig plan liksom, så hade det kanske inte flummat ut så mycket som det gör. För jag, som sagt, det hade kunnat vara, jag tycker det är synd att de, för mig schablar de lite bort avslutningen. Alltså även om det finns grejer att gilla sig överlag, så tycker jag liksom att den liksom så här, det hade kunnat vara en bättre, jag hade liksom kanske förminskat den lite, gjort den mer karaktärsstyrd och liksom inte lika många plott. Jag hade helt tagit bort det här med Singapore och alla liksom ledarna. Alltså jag tycker jag får inte ut någonting av det. Alltså. Nej, jag tycker det är lite roligt med designen på saker, den här piratstrongholden och alla ledarna och sådär. Men sen så är det ju lite, det är lite ironiskt på slutet när vi har alla de här båtarna mot varandra i det stora slaget, och så blir det ändå bara två båtar som fightas. Ja. Alltså lite så. Och när en av dem, så när de vinner, så alla de andra typ så här 1000 båtarna, de bara nej. Ja. Där alla bara, yay, alla pirater blir så glada liksom. Men ni gjorde ju ingenting. Nej. Det är bara här i bakgrunden. Ja, men det, jag säger, där är, det är väldigt mycket så i manuset. Alltså det är, där är, som sagt, de andra har haft det också. Men jag tycker att denna speciellt har väldigt mycket sådana här lätta lösningar. Väldigt convenient. Väldigt liksom så här, man bara, åh, detta händer liksom. Och så bara för att vi ville ha det. Men vi vet inte riktigt varför eller hur vi på ett logiskt sätt ska leda upp det liksom. Precis.
Vi har ju Chow Yun-Fat också som en piratkapten här i början. Det är väl, jag skulle vilja säga att det är typ mest alltså början på den här filmen som jag tycker är väldigt alltså, konstig. Alltså, jag vet inte, den första scenen är väldigt lång. Alltså, den liksom, alltså, pågår väldigt, väldigt länge. Och sen så liksom efter de har liksom så här... ja, fått de här kartbitarna eller vad det nu är för att hitta Jack, så åker de då dit och det liksom tar sin tid. Ja, det är nästan 35 minuter innan Jack ens dyker upp liksom. Och då när han dyker upp, jag vet inte, alltså den scenen i David Jones locker, jag vet inte, alltså den funkar inte alls för mig. Alltså, gillar du inte alla klonade Jack Sparrow som springer runt? Nej, jag gör inte det. Alltså, jag tycker inte det är såhär. Nej, men just för att för mig funkar inte humor. Jag tycker det är för tramsig humor. Jag liksom, det gör ingenting för mig. Nej. Det är liksom att han springer kring och kluckar som en kyckling. Jag liksom bara så här, nej. Jag kan gilla lite visuellt där i hur det liksom så här och lite så här cool surrealistiskt också, liksom med alla kramper. Alltså precis, lite så här. Det kan jag uppskatta, men jag tycker också att det pågår alldeles för länge. Och den här filmen spanade ju en väldigt så här TikTok sound, den här yo ho. Den låten är typ störst på TikTok. De använder den alltid när det ska vara något läskigt. Typ såhär, när folk har såhär fobier för grejer de visar det, så är det alltid den låten de har och spelar i. Den är såhär jätteanvänd. Menar du den de sjunger i början? Ja, den första. Den är såhär en av TikToks mest använda ljud ever. Jag kan faktiskt gilla den avrättningsscenen i början. Jo, den sätter ju en ton. Vilket sen de inte håller i filmen. Nej, precis. De sjunger inte lika mycket. Nej, men alltså, den startar ju väldigt mörk och allvarlig. Ja. Och sen klaschar det lite för mig som all humor är så här megatramsig och barnslig. Och liksom väldigt så här, liksom väldigt överdriven humor. Alltså mer än vad det har varit i de andra. Nej, men det är precis. För det börjar, de hänger liksom barn. Och där är carts med döda människor. Liksom, var en annan Disney det? Jo, men det var det ju. Alltså verkligen. Men precis som du säger, det är synd att de inte höll på den tonen då kanske. Om de ville göra någonting mer allvarligt, liksom up the stakes på riktigt liksom. Lade ni märke till Once Upon a Time in the West-scenen? Ja, på den lilla beachen. Ja, ja, det här, innan de här, när de ska då förhandla med britterna och han David Jones och sen då heter han Sparrow och hela det gänget, så möts de på en liten ö och där får vi kamerarbete som är helt taget från Sergio Leones Once Upon a Time in the West och vi får musik som är copy-pastad från... För det är samma tema som harmonika. Nästan. Det är väldigt, väldigt likt. Så det var en liten, väldigt random, men det var ändå en snygg hommage till Leone mitt i filmen, tycker jag. Faktiskt. Ja, det är bra. Ja, men det gillar jag. Det noterade jag ju definitivt liksom, att det var coolt. Liksom. Ja. Så att, nej, men och sen, jag vet inte, jag gillar ju... Alltså som sagt, mycket av actionen i slutet. Även Kaiju, Calypso, not so much. det är inte så länge i alla fall. Nej, men jag säger, hela den grejen är bara så jävla flummig. Där har jag dock minst... Alltså jag har scener i huvudet som aldrig hände. Alltså i mitt huvud så var hon typ i vattnet och typ så här liksom knockade. Jag vet, jag har kanske också en liten sån. Men det var inte med i filmen. Nej. Så typ bara så här, då har jag bara så här kommit ihåg fel. För att hon bara liksom växer och blir jättestor och sen så blir hon så här demon kaiju och så blir hon krabbor. Hon skulle ju egentligen blivit en kaiju och så skulle du behålla Kraken, för det är också en sak de bara slänger bort från andra filmen, att Kraken bara ligger död på stranden liksom, att David Jones har blivit tvingad att döda, men det är en av de mest minnesvärda grejerna från tvåan som bara ligger där. Men det skulle ha haft en fight där mellan henne och den. Right. Det hade varit hade filmen gjorts idag så hade vi fått det. Det hade vi säkert fått. Det kanske var lite för komplicerat back in the day liksom, om de skulle göra det liksom. Just för att hon, det ser ju inte superbra ut när hon är sådär
stor. Nej, det är inte så lång effekt. Nej, så, det är inte men, det. Men, men sen tycker jag också om han Beckett här som är överskurken ju, att han hade gärna fått lite mer att göra också. Han bara går runt och är und allmänt. Man får liksom inte så mycket motivation. Men sen good så, business. Och det vet jag också en jättemin, just här spoilers, men visst pratar om spoilers. Men hans död i denna filmen när de spränger skeppet, han bara det, går lugnt. Och jag tycker det är en cool effekt. Det är en cool effekt. Det kommer jag ihåg att jag tyckte även på bio. Hela skeppet bara sprängs runt honom och sen precis bara går upp i lågor och så sprängs det. Liksom. Alltså, det är snyggt, jag gillar det. Som sagt, det finns guldkorn som jag gillar. Ja, det finns det, definitivt. Alltså som sagt, jag tycker inte det är en dålig film, jag tycker bara den är lite wasted. Alltså den hade kunnat, det är därför jag kanske är mer upprörd, för jag ser att det är potential. Just det här lata med att liksom börja en sån här storfilm utan att liksom ha ett färdigt mål. Alltså mer det som jag tycker liksom att den hade kunnat vara bättre än vad den är. Men sen tycker jag inte det är en dålig film. Jag bara, om man jämför med ettan och tvåan, så tycker jag det är ett, liksom ett steg neråt här. Liksom. Ja, men det kan jag hålla med om. Det kan jag hålla med om, helt klart. Och det är ju inte det man vill ha på sin sista. Nej, det är inte. Nej, nu får vi ju liksom två andra. Och jag, det var länge sedan jag såg dem, så det ska ändå bli kul att se om dem. Nu är de så typ så här hel Jack Sparrow-fokuserade. De kan säga, de har jag bara sett en gång. Ja, jag har nog också bara sett dem en gång. Så att, jag har inte sett dem överhuvudtaget. Nej, så det blir bra med det. Nej. Oh, då kommer du få take us away sen. När ja, vi eller hur? Det var länge sedan jag fick säga det. Ja, nej, men det var väl lite att, som sagt, vi fick den här trilogin och sen såg man den här, lite lång och lite så, men det var, så var det slut. Liksom. Men sen så, jag vet inte, sen intresset försvann nog lite från min sida, liksom, när nya skulle komma och lite sådär. Va? Att, det gick ju ändå ganska långt mellan. Alltså, det gick ju 10 år. Nästa kom ut 2017. Ja, men det hade en emellan. Eller var det en emellan också? Stranger Times. Ja, just, när kom den? 2011. 2011, ja. Ja, men precis. Men det är ändå ganska länge, liksom. 2007. Men, en också så här, jag förstår inte riktigt varför de har ju den här end credit scenen. Jag fattar inte varför de inte bara hade avslutat filmen med den scenen. Alltså, inte ha den som end credit, för jag vet om för a fact att när vi såg den här på bio så missade vi den scenen. Ja, det gjorde vi. Ja. Vi är ju skedaddled home. Vi liksom såg nog inte någon av the credit scenen. Vi var MCU hade inte börjat. Nej, men precis. Detta måste vara ett av de tidigare så end credit scenen faktiskt. Definitivt, för om du slutar den liksom bara på Jack i båten och den ska sluta precis som ettan gör, att han trycker den här grejen liksom, men du har ju ändå liksom det more, alltså så här, emotional slutet i the end credits scene när det har gått 10 år. Will är ju nu kaptenen över The Flying Dutchman because he died it. Dugade. Och så blev han kapten. Och jag tycker det är ett bra. Det är skitbra, för det är ganska modigt och ganska så här. Alltså left, liksom lite så här, att de vågar göra det. Så det uppskattar jag alltså med det. Sen så The marriage scene. Alltså jag tänkte precis säga det. Alltså the marriage scene är alltså fruktansvärt cringy. Tycker du det? Jag tycker den är charmig. Du har blivit blödig på gamla dagar. Alltså, ja, det, jag har det. Nej, jag tycker fan det. Och det är lite så här, den här filmen, alltså den känns så här, du vet när någonting har blivit populärt och så tappar de lite och så ska de trycka på allting. Den här filmen är det exakta exemplet på det. Man skruvar upp allting med typ så här 5. Och så liksom The Wedding. Alltså det är liksom Nej, scenen funkar. Och jag kommer ihåg att jag kommer ihåg att det var en sån scen på bio också. Så jag bara nej. This does not work. Jag tycker det är charmigt att de gifter sig mitt i slutslaget och att Barbossa får liksom viga dem. Det är lite så äventyrs. Alltså det är mitt fäktas att hålla på. I'm game. För mig blir det liksom, för det är det jag menar med att de så här, för att i de andra de har varit överdrivna, men jag tycker ändå det har varit så här att karaktärerna har betett sig logiskt i det universum de har varit i och gjort det de borde göra. Jag tycker i den här filmen så bryter de det, att nu liksom gör vi saker bara för att även om det liksom går mot logiken och vad vi faktiskt skulle göra i den här liksom situationen. Jag vet inte.
Och jag tycker det kan funka om man har satt upp det från början. Men jag tycker inte att du kan slänga in det och ändra det så i sista filmen i en trilogi där du inte har liksom haft det så mycket innan. De fick ju äntligen sitt bröllop ju. Ja. But who were the bridesmaids? Who were the witnesses? There was no paper signings. Nej, det är sant. Det var en annan tid. Barbossa har full makt på något sätt. Men det är det som är roligt i den scenen. Så jag gillar Barbossas del. För jag tycker han är rolig. Alltså Jeffrey Rush är just han. Han är en ljuspunkt. Alltså så fort han är på scen, jag bara, nu, det är bra. Ge han mer grejer. Jag kan bara titta på Jeffrey Rush. Och Bill Nye. Jag gillade verkligen hans scen när han ska vara liksom så här faktiskt mellan hon Tia Dalma och David Jones när de liksom pratar. Tyckte jag var ganska bra. Ja, när vi får se David Jones som en människa. Som en människa också. Precis, exakt. Det var bra. Jag gillade det också. Men liksom mer när det är liksom karaktärsdrivna stunder och sånt. De glömmer bort det ganska mycket i den här, tycker jag. Mm. Men när man får det så är det väldigt bra. Nej, men för det känns ju också väldigt intryckt så här att Tia Dalma är alltså David Jones. Det är det jag säger. Det är sånt man märker att de liksom inte har haft en plan. För det hade de kunnat sätta upp i tvåan. Liksom. Allt hade varit, vi hade fått se det jävla halsbandet hon har i tvåan så hade man liksom satt upp det. Liksom. Men det får man ju inte. Mm-hmm. Det är liksom någonting de har kommit på mellan filmerna liksom. Och det är det jag säger, denna känns mer bara ihopkastad. Men sen var det också en Sergio Leone-referens där när hon har sin speldosa igång och så slutar den och sen börjar David Jones speldosa spela. Det är lite för A Few Dollars More referens. Jag bara säger det, jag tror det är speldosor hit och dit, I like it. Kan säkert ligga något i det faktiskt. Och sen tycker jag faktiskt, jag gillar Hans Zimmers musik i denna väldigt mycket också, för vi har något nytt sådana kärlekstema. Precis, det är bra, jag gillar också det temat. Väldigt bra, väldigt passande det tema, och det är mycket med de här körerna och grejer och så. Väldigt bra soundtrack, verkligen. Det håller jag med. Så, är han kvar sen också? Hans Zimmer? Nej, vill jag säga. Ah. Jag vill också säga nej, men sen så använder de använder ju precis tema och grejer liksom så här, men jag skulle säga nej. Jag har som sagt bara sett dem en gång, de andra. Det ska bli väldigt spännande att se. Den sätter ju ändå upp den nästa film i slutet så jag gillar lite sådana roliga. Jack sitter i sin lilla eka så tar han fram sin kompass som visar vad han helst vill ha och pekar på han själv, och det är bara för att han har rom så måste han ta fram den först innan han kan använda det. Det var roligt. Ja, men det är lite sådana roliga grejer som de ändå fastställer innan och men som också som Wills, det här svärdet han gör i första filmen genomgående genom denna också och så vidare. Alltså det är vissa plottelement som den ändå får med till vissa karaktärer och så, som jag uppskattar i den faktiskt. Och så att, Nej men absolut, jag menar, jag tycker ändå så här, du sa Joel att de inte gör mycket med Stellan och så, men jag vet inte, jag tycker ändå alltså, det vi får tycker jag är väldigt bra, alltså med Stellan ändå. Ja, för att han är ju en mer del av skeppet, han har ju mer förlorat sig själv i den han precis, har i den andra filmen. Han är ju mer lost och han är ju mer groteskt sminkad också, det här med röda ögonen, han är ju mer liksom överdriven. Sminket var jättebra också för den delen i filmen, tycker jag. Så att han måste ju inte bara rädda honom, Will, utan det också alltså, hela hans själ i princip få tillbaka honom och sådär. Och det är ju Bootstrap som verkligen dödar Norrington. Precis. Så det är ju också lite så här. Och att han måste slåss mot Will måste slåss mot honom också lite i slutet också, vilket jag gillar. Så jag gillar att han blir normal och ändå väljer att stanna med honom på repet, så att de får ändå vara tillsammans liksom. Precis. Och som ni sagt, det är inte det där väntande sagoslutet som man kanske tänker kring de här karaktärerna. Så att, där kan du också uppskatta det lite grann. A mixed bag for sure. Yes, men ändå liksom it's a good time. Ja, jag tycker det. Jag kan förstå helt er kritik, det är inte det. Men jag hängde med på de sju haven. Det gjorde jag. Jag tyckte det var underhållande. Och vi får sälja vidare härnäst till Stranger Tides indeed. Yar. Men gents, har vi någonting mer att tillägga om World's End? Not World's End. Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. All right, så har ni lyssnat på filmsnacket, kan det? Yes, Joel. Jag heter Johan. Vi hörs sen. Tja, tja!